Om det står någon Kör rykt, det, det jag vet jag kör. inte. Kör, och det är många som är där. Får Jajamän. du skjuta eller? Ja. Två är knockade. Tre är knockade tror jag att det är. Jag pushar ner mot husen här nu. Bara så du vet, jag kommer vara långt ifrån dig. Ja, titta fram bakom bilen. Där, de är döda allihopa. Gött! Du fick alla fyra också.